Hej, Halldor Paulsson. Jag är här nu. Jag ska läsa tre dikter som jag har skrivit. Den första dikten heter Rymden kan alltid ha funnits. Ingen vet idag om universum någonsin har bildats. Rymden kan alltid ha funnits. Men tydligen så finns det ljus och planeter i rymden som funnits där i flera miljarder år. Ett ögonblick i evigheten. Jorden har väl alltid varit bara en roterande liten boll någonstans. Håller avståndet. Två små flugor dansar vilt i takt med varandra. Men det håller avståndet. Tills den ena tröttnar och söker sig till en annan partner. Vispar grädde. Havets sommarvågor. Vispar grädde framför sig i en dundrande färd mot en stenstrand. Tack för att ni lyssnar på mina dikter. Jag heter Halldor Paulsson. Hej då.